死我呀！Är den hel eller? Ja. 2-0-0-0-0! Så ja! Fan så fint! Jo, kör! Och sen så passar jag över till mig direkt efter det. Kör så passar vi över till mig direkt efter det. Hej, välkommen till Q7. Idag blir det rally. Jajamensan, idag blir det rally för hela slanten. Vi är i Eskilstuna och idag är det torsdagsrallyt då. Det är röd dag idag, torsdag. Och jag kände så här, jag och Gurra, vi har inte kört rally sedan i november. När vi körde novemberskölden. Vi hade någon sån här sponsordag-grejer. Och i novemberskölden så hade vi sån här bromsarna. Och sen dess har det strulat, men nu har vi bytt både fördelningskraftgrejen, vi har bytt bromsrören bak, vi har bytt bromsrören från slavcylinder och så vidare. Så att nu känns det som att den här är redo, det är också nya fjäderben och lite såna grejer, nya däck har vi också. Så att det ska bli riktigt kul idag. Det här är ju en sprint som är onotad, som körs 3 gånger då. Så att nu har vi gått ett varv precis och sen ska vi då köra den 3 gånger, samma sträcka. Jag tänker att det är bra, för då kommer vi in i det här igen. Sen lite längre fram då har vi börjat planera på att köra lite notat. Gurra och jag har ju gått notkursen och sådär. Så att det här blir en superbra start på säsongen då. Så att ja, det är väl strax dags för sträcka 1. Snabb. Tajt man. I den här dräkten. Det är som en... Egentligen ska jag också vara en tajt man, men jag gick en storlek större. Ja. Fek. Är det för blodtryck i pannbenen? Vad trångt det är! Nu åker vi ramme. Jajamän. Drack för sträcka 1. Ska bli kul. Jag är inte nervös. Eller? Jag är laddad alltså. Jag har ingen pirr i magen heller. Man blir nervös när man kör ut i skogen. Alltså när man inte har en blekast. Men nu kör vi på en bana. Du. Det här känns riktigt kul faktiskt. Ja, fan. Riktigt laddade. Inget illamå, ingenting. Nej. Det var kul. Det är som att vi egentligen inte tycker om rally. Nej, vi mår inte ens illa. Fan, nej, men det är kul. Det roliga är ju att det är pirrigt, det är spännande, det är liksom... Det är på riktigt. Jag tycker det är roligt, för här får jag vara med. Jag får inte vara med i folket, så här får jag åka med. Jaha, jag ser ingenting. Försöka klöja av lite lugnare än vad han gjorde. Står han kvar här? Han släpper väl upp när det är 10 sekunder? Jajamensan. 5, 4, 3, 2, 1. Såja! Fort det går! Jävlar vad det här är i! Såja! Bra kört! Sådär ja! Fan vad bra vi tar dem! Oh, hot! Ja då, men det är lugnt. Såja! Oh,
ramen. Så ja. Det var bra. Ja då. Det går. Ja, det går. Det var bra. Jävla fint det gick. Fy fan. Det där var fan. Vilket fäste vi hade. Jävlar vad bra det gick. Fort och bra det gick. Kul det var. Ja. Fan vad den kittlades upp för. Ja, det var kul. Inget konstigt på tempen, ingenting. Nej. Det var kul. All right, sträcka ett kör och det kändes hur bra som helst. Alltså det var så jäkla roligt. Det låter som att vi har fått en bra tid också, men vi måste ju låta alla andra köra innan. Jag tror vi körde på 2.05 eller något sånt där. 2.04 kanske. Och vi ska se hur vi ligger till. Däcken, otroligt nöjd. Fjädringen känns hur bra som helst. Och framförallt bromsarna som Jonas har hjälpt till med känns asgrymma. Vi har så mycket bromsproblem på den här och nu äntligen kan jag åka av vänsterbromsar. Så att ja, vi väntar på att hela våran klass kör klart och så ska vi se hur poängställningen ser ut. Kan vi jävligt bra. Ja. Vi ligger tvåa. Ja, vi ligger tvåa i vår klass. Och vi är snabbast i Volvo-vocken då. Vi kör också mot grupp N eller om det är 1400. Så, stabil andra plats här nu. Och nu är det bara att hämta hem det här. För att nu. Det finns mer att ge. Det finns mer. Vi ska stå på pallen nu. Så nu är det Suzuki i ledning. Volvo 240i alltså. Och sen en Saab 900. Och den här banan är riktigt svårt för bakhjulsdrivet. Det är fördel framhjulsdrivet, så vi måste ge riktigt mycket för att vi ska kunna utmana det här. Men vet ni, vi ska ge mycket. Nu ger vi på. Lyssna här nu, för jag var ute och körde bil häromdagen och då hände det här. Och det första som sker då är att man får ont i magen. Man tänker, åh nej, vad är det som ska ske nu? Bilen blir slö och jag tänker, nu är det kört. Men vet ni vad jag hade låg i dörrsidan? Jo, den här. En Carly! En supersmidig liten felkodsläsare som du kan ha i bilen jämt. Och det bästa med den här är att den kopplas till din telefon. Och telefonen har man ju alltid med sig. Så vet ni vad? Jag gjorde precis så här. Jag stoppade in Carlyn såklart i OBD-uttaget. Jag connectade till den här bilen. För att ta reda på vad det är som har hänt. Så in i diagnostik och check for issues. Då när vi har gjort felsökningen, då kommer vi in och så kommer vi kunna se vilka felkoder har den lagrat. Då förra gången hade den lagrat boost pressure. Ja okej, okay. Boost pressure, det har ju någonting med laddtryck att göra såklart. Och då vill man ju då ta reda på vad det är med laddtrycket som är fel. Och då kan man också gå in i någonting som heter live data. Men först ska vi se, för att jag har faktiskt felkod som ligger redan nu. Det är på mitt vänstra bakljus. Och det vet jag, för att det glappar. Så ibland kommer det upp att lampan är trasig där. Så det ska vi faktiskt ta och kika in. Vi ska också ta och kika in. Det är en framlampa också som strular. Och det gör det ju. Där har vi två felkoder. Nu har vi inte motorlampfelkoden kvar, för det har jag åtgärdat. Men hur jag kunde lista ut vad det var att jag gick in här på live-data. Jag gick in på motorelektronik. Startade upp bilen. Här kan vi se pressure position wastegate. Alltså, vad är det som händer i wastegaten? Så nu vi gasar här nu. Då ser vi att vi får olika procentuella värden i wastegaten. När motorlampan lös, då fick jag inga värden. Och vet ni varför? Jo, för att VG-slangen hade brunnit av. Och tack vare Carlin så kunde jag åtgärda det. Ni kan också ha en Carly i er bil när ni vill. Jag bara har den i dörren och sådär. Det finns en länk i beskrivningen till Carly. Spana in det. Okej, Gustav. 22 sekunder. Är jag på Sverige? Står vi stilla? 5 sekunder. 3, 2, 1. Så ja. Det är bra. Bra bett i grejerna. Oh!
fan vad det går. Dra åt helvete. Såja. Såja, bra, bra, bra. Lika bra som förra gången. Ja då, lite varmt, men det var. Ja då. Såja. Ah, lite snett. Ja då. Oh. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Lite får man vara på, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Ja, det är bra. Det är bra, det är bra, det är bra. Jo då, det är bra. Jag tog i lite för hårt. Ja, men jag det tog i lite bra. För hårt. Vad fick vi för tid? 2.00.00. Nej! Jävlar! Det var fint. Ja, är den hel eller? Ja, det varnar lite. Ja, ja, ja. 2.00.00! Woho! Ska jag dra av det eller? Yes. Jag var och smakade lite här bara. 2.00.00. Ja. Där alltså. Nu börjar vi snacka tider. Helvete vad fint hoppet det går alltså. All right, Gura. Amen. Sista åket. 15 sekunder. 10 sekunder. Yes. 5, 4, 3, 2, 1. Håll i bara. Ja då, det är bra, det är bra, det är bra, det är bra. Bra stål, bra, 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 bra. Ja då, det är bra, det är bra, det är bra. Det är bra. Så ja. Fint. Så ja. Bra. Snålt och bra. Så ja. Inte för snålt här bara. Så ja. Ja då, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Det är bra. Bra. Ja då, det är lugnt. Mycket bättre än de andra. Så ja. Woo! Jävlar vad det går. Ska vi få en bok här eller? Mm, först ska vi igenom till stoppet. Jag vet inte om vi ska svänga runt. Eller vi ska få den.
Bra jobbat. Det där var ändå bra. Jag gjorde mitt bästa. Ska jag rulla fram eller? Nej. Där kommer han. Välkommen ihåg. Det luktar lite olja. Vi vet ju inte vad, hur många sekunder jag måste vara hemma. Nej. Jo, han säger totalen. Vad hade vi totalt? Jag har inte hört. Målgång för 57 David Barfält. Tiden 1.57,9. Jäklar! Om det är han. 1.57,9. Vi har slutit på 5.58,4. Vi gjorde ett jäkligt bra hit nummer 3. Eller sträcka 3. Otroligt bra! Mitt bästa. Samma tid igen. 2.00 och sen 700 delar. 7.10. Så att teorin är ju att det här ska räcka till pallplatserna. Hoppas. Nu är det bara vänta och se. Åh, bästa boktiden har vi också i våran klass. Snabbaste Volvo. Ludvig Gabrielsson i mål och vi kan alldeles strax summera klassen. Ah, fan, så jag tror jag var klar där. Och då kan vi konstatera att segaren i klass 3, C-föraren, är nummer 57, David Barfält ifrån Haningen. Kom igen nu då, andra plats. 5.58,4. Och på andra plats, nummer 51, Adam Myhlevän. Jajamän! Västerås MS på tiden 6.03. Blivande rallyförare kanske? Ja. De är rätt trånga, eller hur? Vi får börja med Bonk. Ja, kul ju. Ja, då har vi haft målgångar nummer 70. Martin, ja. Broman. Men det här känns bra, va? Lite bil. Mysigt. Ja, fy fan. Adam Myhlevän och Gustav Bengtsson, Västerås MS. Fy fan, vilken härlig dag alltså. Otroligt glad är jag, herregud. Gud vad den har levererat idag, woken. Vi åkte samma tider med jättemånga typ grupp H. Alltså det är bilar för 400 000 med 300 hästar. Det är en bil för under, ja, 50 000 och 150-160 hästar. Så att, nej, det är helt otroligt vad bra det har gått. Finns lite jobb. Bakskärmen fick lite spö. Tycker ena framhjulet har lite konstig vinkel. Men tvåa i våran klass. Och snabbaste boken förutom en junior som var snabbare. Men han åker inte i våran, varken A, B eller C-klass då. Men han körde otroligt bra. Så. Jag är så himla glad, himla nöjd. Men med det så tar jag och rundar av den här otroligt härliga tävlingsdagen. Hoppas ni gillar rally. Vill ni se mer rally så kommentera det. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Jag blir superglad om ni prenumererar. Det är gratis att göra det. Det är gratis att kolla på alla mina videoklipp. Så ja, vi ses i nästa video. Ha det bäst allihopa. Hej!